15 juli, min pappas födelsedag och den traditionsenliga sommarfesten som är kalaset. Jag springer dit, Christian springer hem. Jag har tagit en väg till Gistrileden där jag skuttar på. Och sen tänker jag ta den hela vägen. Om jag inte tröttnar, då tar jag grusvägen. Häng med bara! På väg mot Kolgården och den som har sprungit Hoforsvarv efter varv vet precis vart varenda sten och rot sitter. Lite uppför hela tiden. Jättehärligt och fint. Då kommer vi till Kolgården och då känner man på lukten här. Det är en kolmila. Väldigt trevligt. Och så är det lite grillkojor, både öppna och låsta. Ute på grusvägen en liten sväng och gäster. Och här kan man ju göra vad. Jag skulle kunna fortsätta grusvägen och sen skutta på Gästrikeleden igen. Men nu väljer jag att ta en liten längre väg för att följa Gästrikeleden. Då så, på väg förbi Solberga. Fortfarande Gästrikeleden. Här är en liten luring. Jag går upp mot Halvstugan direkt. Men här går Gästrikeleden. Så man får vara lite uppmärksam om man springer och tittar på fötterna. Ja, nu har vi kommit hit. Det är ganska bullsigt och härligt. Halvstugan. Vi viker av mot Viby förbord. Här kommer vi till ett naturreservat. Så har du inte varit här tidigare, tycker jag vi ska ta en tur ner på stigen och kolla. Väl markerat, så du ska inte gå och missa. Kom på att det här var ju en del av Hofors Valkrebanan det här. Jag sprang ju på hela Gästrikeleden från Hajfstugan. Oj, här kommer en människa. Ja, jag kan säga att det såg inte riktigt ut så här när Hofors Valkre gick i april. Första april faktiskt. Då var det rätt snöigt, rätt isigt och bedrövligt. Små gula pluttar lite här och där, men inga stora än. Jag har mina förhoppningar om ett ställe vid Gårdsjön. Där brukar det kunna finnas. Kolla! Får de här växa några dagar, då jädrans. Och så hittar jag lite större, ska jag ta dem. Kort stopp vid Viby fäbodar. Jättemysigt litet ställe, finns som man kan grilla och koka kaffe fanns det också. Och längre upp där så finns det en källa om man behöver fylla på vatten. Och dricka lite friskt och gott. Ja, det står husgrund också. Mycket trevligt. Inte så mycket mygg heller. Mot Granstein där, dit ska jag. De fick åka med. Kanske jag hittar flera. Den här sträckan efter Viby mot Gårdsjön. Helt fantastiskt fin. Stor skogsfågel höll på att skrämma skiten ur mig. De flyger ju så sent in på. Man är precis nära. Den här delen efter Viby till Gårdsjön eller vidare är ju ganska flack. Och här går det att springa på lite mer om man vill. Vi passerar vid Gårdsjön. Trevligt med lite vatten på vägen. Snart kanske vi dyker upp kantareller. Jag kom på angående Viby förbordan. Där vände vi en gång på ett lopp som Christian anordnade för några år sedan. Sprang från Kolgården och så upp och vände vid Viby och tillbaka. Väldigt jobbigt, väldigt kul. Efter Gårdsjön kommer ett parti på grusväg. Och här kommer man ju ut när jag menar då man springer grusvägen fram hit. Då kan man fortsätta. Och så svänger man in på Gästrikeleden här istället, om man vill ta lite väg och lite stig. De här transporterna till Storvik har ju varit lite varierande. Ensam på stig, ensam på väg, tillsammans med Christian. Ett år minns jag att jag cyklade här, för där jag fått löpa knä. Enda gången jag får löpa knä, det är när jag cyklar. Stockholm Marathon och Vätternrundan samma år, minns jag att det var. Det finns inte vilket år.
Ja, nu känns det att det börjar gå lite uppför igen. Gå lite grann och njuter av vädret och feelingen att faktiskt kunna frakta sig med sin egen kropp den här sträckan. Magisk känsla. När det börjar bli lite mer så här igenväxt, då vet man att man närmar sig Granstanda. Här är inte leden lika tydlig, men woho, det var ett hål. Men det är väldigt bra uppmärkta orange markering. Kanske någon blir lite nostalgisk och åkt skidor i sin barndom eller slalom. Så var det en slalombacke. Så även jag. Kom ihåg att svänga av. Ja, som sagt, här är det snårigt. Det ligger nedfallna träd. Men markeringarna hittar man på om man tittar. Sen väntar sånt här insprunget lätt utför och bara rulla på. Mitt hygge som senast ser. Jag tror att nästa halt är Storvika fäbord. Ja, det stämde riktigt bra det. Storviks fäbord. Ett litet mysigt grejs. Då borde det komma någon sån här passage med massor av bränner så snart. Det kommer jag ihåg. Sticker man in här, då kan man beskåda Karl den 12:s tall. Oklart vilken som är den, men det får man veta om man tar sig dit. Lite rull ut för på grusväg. Och sen kan man göra ett sånt val igen om man vill hålla i gästekled eller om man vill välja grusväg. Valet kändes enkelt idag. Det blev leden. Kommer snart att passera Korsavägen och sen in på systemet vid Storviks skidslingor. En liten längre sträcka på en skogsväg eller stig igen. Och det är lätt att känna här att man snart är framme, men här är en bit kvar. Det luktade lite grillrök och det är faktiskt rimligt. För här är Hohälla. Här klättrade vi upp för på Hohällabranen för 3 veckor sedan. Ungefär. Upp. Jättefint. Som med tanke på hur mycket uppför det är från Storvikshållet och till Hohälla, då kommer det vara lätt sprunget nu. Större delen av biten. Om man vill, då sitter pilarna faktiskt uppe hela året. Om man skulle vilja ta de där slingorna 6,5 eller 12,5 och testa hur de känns utan att vara med på ett lopp. Nu valde jag att vika av från Gästrikeleden och följer Hohälla markeringarna ner mot Storviks klubbstuga. Woho! 3 kilometer till stugan. Ja, de här skidslingorna har man ju harvat upp för och ner för. Väldigt kuperade. Kalleskoja. Den är barndomsminnen. Tillbaka på Gästrikeleden och på väg mot stugan. Storvik. Här har de utvecklat MTB-slingor också, åt olika håll, olika varianter. Då så, framme vid stugan. Här har de byggt en ny del av parkhallen, lite större än vi hade idrott där. Storviksbadet igång! Ja! Och Gästrikeleden går ju faktiskt här, ordinarie också. Mitt hus som inte fanns här när jag bodde här. Det är partytält. Det var på plats här är vi värdparet. Det är de som är sommarfestarrangörer. Nu ska alla... Och nu jag ska ta bilder.